det. Ja, du tänker så. Jag tror det börjar med lite jökbete. Där satt han. Jag tror det är en stor borr. Jag tror du kommer skrika hov snart. Där har jag också. Ja, det. Dubbeltrubbel. Foulhukt. Du får ta lite bättre storlek. Oh, vilken riktigt fin. Det var en långsmal sak. Double, double. Bam, bam. Hur svårt ska det vara liksom? Ja, ja. Han var kort men intensivt där. Jag hade typ 3 stötar första kastet och sen så kom den där några kast senare. Och nu är jag alltid såhär, för fan dom ner, dubbelhugg på dubbelhugg på dubbelhugg. Det är bara, varje gång när den andra fick fisk, då fick den andra också. Då var det 100% i ett dubbelhugg. Ja, för fan. Tappa. Jag hörde knacka till där i någonting. Vad ger det? Får så måste vi. Ja, då får vi skrika om vi behöver hovar. Oj. Det låg där. Redigera bort det där så att. Oj. Har det redan eller? Tapp. Där kom den. Double trouble, motherfuckers. Han har lyckats få den största och den minsta. Helt seriöst. Där kom den direkt. På nedslaget. Down. Ja. Yeah. Nice. Inte nog jätterädd heller. Men han var större än den förra fick det, tror jag. Det var en riktig kräftaborr. Han som stämplade ut mitt i tävlingen när han ledde. Nej, eller vadå? Där. Oj, du, det här. Är det här en abborre? Det är en stor. Ja, det var en liten snipa. Jag är ute alldeles för tidigt för att åka här. Jag ska försöka undvika, jag lovar. Ja. Han drogs ut här. Ja, men så visar de film på att ja, men jag har varit där fast ja, han var där 2 timmar före dig och du var där 2-1. Där kom den till. Där måste man ge där också. Känns som det. För lite. Upp i ytan direkt så då måste det vara en liten pike. Släppte inte jag nyss i dig? Var det inte du jag precis skakade av här i båtkanten? Jag är helt övertygad om det. Men gud vad det showade. Men du. Nu lugnar vi ner oss lite här. Ja, hel. Är det ledigt? Eller ska jag trolla fram hål? Det var många hovar, ser jag. Hur lyder domen? Ja, det känns lite edigt när man inte har börjat toppen. Att det är edda, ja. Ja. Är det en stor abborre? Han är krokad. Du körde
Du kör den varianten. Ja, Pelle. Det är Rick Fisker. Nu förstår jag det får aldrig. Men alla är väldigt kräftiga om buken. Alltså, de är ju tvärröda. Där kom den i pausen. Ja, exakt. Oj. Där kom den till. Nej, men jag måste ändå säga att varje gång jag har varit med här så har det faktiskt varit bra fiske. Jag har haft turen att följa med de gångerna när jag varit. Där kom den. Som då när jag filmade dig och Danne, då var det faktiskt riktigt bra fiske. Då fick ni mycket. Efter lunch var det bra. Ja, men grejen var att, men ni fick ju mycket fisk här också om man tittar på filmen. Ja, men det var ju. Ska jag börja slänga ur dem eller? Kan vi räkna dem också? Se vad det är för något lurt. Tolv. 13. 14. 17 stycken. Ja, om vi inte räknar med de två första stoppen så är det ju första stoppet. Ja, just det. Det beror ju på, det beror ju på hur man räknar. Första stoppet är det. Ja, exakt. Ja, exakt. Ja, exakt. Då var det hänsan, för det låg en massa granar och skit också liksom under botten. Kanske det var. Ja, så här är det ett NATO-bälte. Ja, exakt. För men vi åkte väl typ. Jag kommer inte ihåg varför. Jag tyckte man såg den i ytan. NATO-t, ja. Ja, NATO-t såg det ju. Rocket down. Här är det ju tjockt med betesfisk i alla fall. Fy fan vad betesfisk det. Det är. Ja, det är helt tjockt där. Ja, jag fick också en. Han klev av, man tog igen. Du vet att han är på gång. Han ska fina. På två helt olika ställen också. Fan, att man är töten. Åh, det var en som dunkade till min på en gång. Där, vi har granen här tror jag. Det var den jag suttit i nu och trodde det var fisk. Det här är gräsbältet där. Där kom den. Tyckte du att det var stötare hade det borta? Ja. Jag tyckte det var stötare hade när jag kastade.
Nej, åh jävlar, där kom det någonting. Vilket jävla hugg det där var. Det var stenhårt lux. Tappa inte den där nu. Eller finare stund. Jag tar den med andra. Det var ett riktigt sånt där punghugg alltså. Ska jag vara med eller? Ja. Känns okej. Snyggt. Nej, men det... Där han bor. Jo, men det börjar likna. Han är upp mot, ja, kan han vara närmare? Ja. Där kom den. Litet, men... Magical. Där kom den till. Är den större än den förra i alla fall. Utan att på något sätt vara stor, men... Jävlar vad! Där. Åh, nej, jag tog igen. Det här är större om det här borde. Det känns lite snipigt. I och med att han är uppe och plaskar. Ja, det känns snipigt. Han drar sig i sidled. Ja, det var lite slede. Strid nu. Nu ska vi hjälpas åt här. Jag hoppas det är en mån små fight. Ja, direkt där kommer det stinnet där borta. Vad händer nu? Men vad har spottat taket? Där kom den. Kolla. Där. Känns lite bättre. Där åkte han in i vasen.